Så, det första jag ska göra är att lägga till ett par stomlinjer. Sådär. Är det rätt när vi tittar på våran guide? Jag vill egentligen att det ska bli samma nu. 1, 2, 3, A, B, C. Nu verkar stämma. Så vi kan ta och kopiera den här. Så, copy. Eller så tar jag array. Den är smidig. 5 meter tar vi det här. Då ska vi ha 5 stycken. Då ska vi ha 5 meters avstånd. Då kan jag göra med hjälp av en motsättning. Till det vanliga läget så ser vi bättre. Jag ska göra ytterligare en sån här som heter, ja just det, hur var det nu? Det var nerifrån det här, va? Så att det var A B C. Vi börjar med att kalla den här för A då. Så, så tar vi copy. Eller här kan vi ta här också. 5 meter och 5 stycken, sådär. Nu kan jag flytta upp de här grupperna. Och vi kan gå tillbaka till det här reveal-läget så ser vi att stomlinjerna korsar och rigor där. Bra. Nu är det så som jag vill ha det. Jag skulle ju kunna göra så att jag avgrupperar alla de här. Så, välj ett ungroup. Det finns ingen poäng egentligen med att ha dem grupperade. Och så tar jag och låser de två första, så vi väljer pin. Så. Där. Vi kan lägga de här lite närmare också. Den får vi ta. Där. Behöver inte att de sticker ut allt för långt. Och sen så vill jag gärna lägga mina fasadelevationer runt omkring den här. Så, att, så. Då blir det smidigare att jobba. Nu ser det ganska bra ut tycker jag. Det är alltid bra att lägga lite extra energi på det här för det blir enklare sen. Så. Oj, den var alldeles smittigt där, va? Så. Nu när jag har det här rätt så blir det mycket lättare att följa guiden också. Så, vi kollar vad vi ska göra. Vi ska göra A till C och 1 till 3 här ska det vara väggar. Och de här väggarna, de ska vara structural wall. Vi tar bara första bästa där. Nu är det skillnad på architecture och structural wall. Det måste vi ha klart för oss. Structural wall gör att vi kan bära armering med mera. Och den finns här under structure-bliken. Jag väljer wall och vi ser att den är förinställd på att ritas neråt. Det står nämligen depth här i den lilla menyn som kommer upp. Jag väljer att ta height den här gången. Så ser jag att den går från plan 1 till 2 här. Så. Jag kan rita en rektangel för att rita ut mina väggar. Där någonting. Så. Det som är fint nu är att om jag puttar på stomlinjen. Ja, men jag trodde jag faktiskt att den skulle följa med den här. Men det gjorde den inte nu. Nej. Nej, då var jag fel. Den, det är pelar och balkar som gör det. Men det här ligger fint på stomlinjen. Och jag kan faktiskt låsa den efter stomlinjen också. Om jag väljer align här och får in den så kan jag faktiskt låsa den. Nu kommer den att följa med i stomlinjen. Ser du? Så. Bra, vi har koll på avstånden. Ser rätt ut. Nu så. Går vi vidare och kikar. Vi ska rita ut en vägg även på grid D. Och då ska vi kunna ta den här som jag redan har gjort. Kopiera här. Sådär någonting. Jag tar på det i 3D. Då ser det ut så här någonting. Det som kan vara bra att känna till här är att vi ser vår analytiska modell. Och det är det här blåa här. Vi kanske inte vill se det, så därför trycker vi på Hide Analytical Model som finns här nere. Då slipper vi den. Sen kan vi, det är att vi ser det som är referensgeometri för att vi ska jobba vidare med modellen. Sådär.
Vi kikar vidare och vi ska rita tre pelare också. Hur gör vi det smidigast? Jo, men det har vi lärt oss, va? Vi kan gå till plan 2 nu här. Så. Vi går till Structure och vi väljer Color. Jag väljer den rektangulära pelaren, 300x450. Och jag väljer Add Grids. Så. Då får jag den på de tre ställena här. Ja. Vi väljer Finish. Men vi kan gå tillbaka till plan 1 igen. Här väljer vi Isolated Foundation. Och jag gör samma sak här. Jag väljer Add Grids. Så får jag ut dem där. Så, smidigt. Vi tittar i 3D. Och då ser vi att det är precis så som det ska se ut. Och bra. Nästa steg är att rita en grund. Och då är det Structural Floor som vi ska använda. Vi måste gå till planet för att göra det. Så vi går till Floor. Sådär. Och så väljer vi Finish. Titta på det i 3D och ser att det har hamnat längst ner som vi ska göra. Nu vill vi lägga till en kantförstyrning på själva golvet. Så då kan vi välja Slab. Bläddra ner till Slab Edge. Här kan vi klicka i. Bara klicka direkt på ändarna så får vi vår kantförstyrning. Sådär. Vi går sedan till Wall Foundation och klickar på väggen. Och ser vi att då får vi ett väggfundament också. Så det är väldigt smidigt. Ändrar jag på väggen nu så kommer väggfundamentet att följa med fint. Så. Vi kikar vidare här. Och nu ska vi se till att redigera väggens profil. Och vi gör så här. Det är den här väggen som jag vill ha. Men jag tänkte faktiskt att jag skulle se till att höja de här först. Och hur gör vi det? Jo, jag tror att jag vill skapa ett till plan. Och det är alltid en nyttig repetition. Vi går till min sidovy här. Vi kan gå till den som heter Fasad mot väst. Vi går till Insert. Nej, det gör vi inte. Vänta. Vi kopierar upp den här plan 2 först. Så. Där. Så vi har ett ytterligare stomlinjer, de kan vi höja lite. Så. Och den här plan 3, den ser vi att den är inte definierad ännu. Den ligger som svart här och finns inte med i våran browser. Därför måste vi gå till View och vi måste välja Structural Plan och så definierar vi den. Då kommer den att hoppa in i browsern, det ser vi nu där. Bra. Nu kan vi gå till till exempel fasad mot väster. Det blir bra. Och vi kan egentligen ta alla de här väggarna och höja upp till plan 3 nu eftersom vi har den här. Så. Den här. Kan vi se vilken vägg är det som vi har tagit tag i? Ja, det kan vi se i 3D-byn. Ja, men det var precis den som jag ville ha där. Så vi går tillbaka till fasad mot väster. Här tänkte jag att jag skulle efterlikna den profilen som jag har i guiden. För att göra det så kan vi välja Edit Profile. Och nu kommer vi in i det här skissläget. Jag tänkte att jag skulle försöka skapa det här. Så. Jag tar tag i min linje. Där någonting. Gör den fri först. Det gör jag sen. Jag kan trimma ihop det, men det går också alltid bra att dra i ändpunkterna så här. Sen, vad var det mer jag skulle ha? Ett fönster, en dörr och ett högt fönster till vänster om dörren. Ja, vi kan börja rita ut det lite grovt och sen kan vi ställa in mot det. Sådär någonting, va? Det här fönstret, det tänkte jag att det tar jag hela vägen ner. Jag bryter den undre linjen sådär så att den blir delad. Och nu kan vi trimma ihop det. Sådär någonting. För att ställa in måtten så kan vi skapa helt vanliga mått där. Och vi kan se till att vi har 2100 i ovankant. Samma på den andra.
LED-kedjor, det får vi ju automatiskt när vi klickar på våra fönster. Så då kan vi ställa in LED-bredden på dem också. Så att det blir jämnat i dem också. Sådär någonting va? Just det, det ska vara... Där ska det vara... 200 emellan och så 1000 emellan där också. Oj, oj, oj. Det kan jag ju faktiskt göra så här. Så tar vi 1000. Nej, den fastnade. Aj, aj, aj. Det var typiskt. Ja, vi gör så här då. Skriver 1000. Så tar vi igen den. Samma sak här. Just det. Jag ska bara kolla så att ni var med. Så, 200. Sådär någonting va? Nu börjar det likna någonting. Vi ska se här. Jo men det får väl vara bra va? Jag tror att jag ska lite åt sidan också. Det här får vi bestämma själva hur långt. Där är någonting tycker jag. Nu är det rätt. Nu är det finish. Och vi kan titta i 3D. Sådär någonting. Om jag vill ha exakt samma profil på andra sidan, hur gör vi då? Ja, jag skulle ju kunna ta den här väggen och spegla över den till exempel. Det vore ett smidigt sätt att göra på. Till exempel så kan jag ta bort den här väggen som jag redan har. Och gå in i plan 1 här. Välja att spegla över den helt enkelt. Genom att ta mirror. Det är ett ganska enkelt sätt att göra. Vad jag också kan göra är att jag kan gå in på den här väggen. Välja Edit Profile. Och här kan jag faktiskt kalkera av de väggar. De som jag redan har här. Wireframe. Så att här så går det bra att ta fönstret. Ta den. Sådär, och bara kalkera av. Det är vilket som egentligen. Så. Okej. Den övre profilen då? Jo, där skulle vi också se till att fixa. Så vi gör det väl edit. Vi kan kalkera av även den. Så vi väljer här. Pick lines. Tar vi ytterkonturen. Och sen kan vi bara plocka bort den övre där. Och trimma. Det här så. Oj, det är någonting som inte hänger med. Förmodligen så är det något som inte var bra där uppe. Sen är det där, då var det den lilla linjen där som... Så får det aldrig vara det här, det är som en korsning. Så blir det finish. Och så blir det bra igen. Den här väggen, där kan vi smitta ner till plan 2 kanske. Där, så. Och nu tänkte jag att jag skulle göra taket. Taket, det kan vi göra på lite olika sätt. Och det som vi visar i övningen först och främst, det är Roof by Extrusion. Så om vi har redan en färdig vägg och ska göra taket efter den, då är den här som heter Roof by Extrusion ganska smidig. Men då får vi gå till Architecture och göra. Vi väljer Roof och vi väljer Roof by Extrusion. Vi väljer Pick a Plane och så kan vi klicka att vi ska utgå från det planet där till exempel. Så. Sådär. Jag valde den här som heter Pick Lines igen. Och här kan vi dra ut de här. Så. Vi väljer Finish. Och så kan vi se. Det taket som skapades nu, det syns inte här. Men klickar jag på Reveal Hidden Elements så finns taket. Jag får se till att välja Unhide. Det är nämligen så att det här är ett arkitekttak som jag har gjort. Så att det är därför inte det syns. Så. Någonting. Där. Och jag får också ta och flytta upp det lite grann. Så vi kan välja Move. Och lägga det uppe på. Innan så har vi gjort vana att liksom göra taket och väggarna efter taket. Så att väggarna ansluter sig till taket. Här gör vi lite tvärtom. Här gör vi väggarna först och sen taket efter dem. Man kan ju tänka sig att det här kan vara underlag för att... Ja, det här blir ju som en ritning för... Ja,
väggen, hur den ska beställas och så vidare. Och då är det ju, då ska inte den vara styrd efter ett tak, utan då ska vi, kanske vill vi ha möjlighet att rita profilen själv. Det är därför vi har det så i övningen. Okej, vi ska skapa ytterligare ett bjälklag också. Och vi kan ta till exempel det här, plan 1, kopiera upp. Eller så ritar vi ett här. Jag gör så här nu att jag väljer structure. Vi väljer floor igen. Sådär, det här tänkte jag att jag skulle dra ut. Och de här, den här delarna. Och sen att här finns det någonting som heter offset här nere. Ja. Ni kommer att se den här uppe. Hur tjock vägg har jag då? 200 mm eller 300 mm. Så jag skriver offset minus 100. Och ser vi att då kommer den in i mittenlinjen här. Titta här nu, när jag skriver 0, då ligger den här ute. Men skriver jag minus 100, då kommer den in i mittenlinjen här. Så. Och det är så jag vill ha det i den här övningen. Alltså så att den går, ligger i mitten på väggen. Vi väljer finish och vi kan titta i 3D. Vi väljer nej på den där och vi väljer nej på den också. Så, någonting kommer att se ut det här. När det gäller pelarna så har de redan anpassat sig till det här. Så att de har en automatisk, de har automatiskt den här funktionen att de klipper sig efter pelklaget, så de kommer att anpassa sig. Men när det gäller golv med mera så har det inte det. Utan för att det ska golv och vägg ska anpassa sig så måste vi välja join. Join finns i properties-menyn, eller modify-menyn. Och vi väljer bara bjälklag och vägg. Vägg, bjälklag. Vägg, join. Om vi nu gömmer det här bjälklaget och en vägg, hiding view, så kan vi se här hur det här bjälklaget har skurit ut material ur väggen. Och det är det vi vill uppnå här. Det är så här vi måste göra för att kunna bygga det. Ja, här såg jag att jag hade missat en klippning. Vi kan välja igen. Join. Så. Och nu ser vi att även den är klippt där. Här ser vi ganska tydligt pelaren också hur de anpassar sig automatiskt efter golvet. Okej. Vi kan välja att plocka fram den här väggen och bjälklaget igen. Så vi har en hiding view. Även. Vi kan se till att fixa till det här taket också. Antingen så tar jag det taket som jag har och kopierar det. Eller så skapar jag ett nytt tak här nere. Jag tror faktiskt att vi gör så att vi skapar ett nytt tak. Så vi går till Architecture. Vi väljer Roof by Extrusion. Vi väljer Pick a Plane. Och så lägger vi den på den här ytan. Det här planet lägger vi på plan 2. Så. Och sådär. Jo, extrusion, då gör vi det från sidan så här. Då blir det, då ligger profilen. Måste vi titta från sidan, annars är vi uppifrån. Då blir det finish. Så ser vi att här får vi våra tak. Så här någonting. Vi lägger upp den så att den anpassar sig där också. Så vi väljer move. Det där någonting. Ser det bra ut. Något sånt här var det jag ville ha det. När det gäller de här bjälklag och mera. Så tänkte jag också att jag skulle visa det bara. För man kan bygga tak och så vidare. På flera olika sätt. Jag ska ta och plocka ut den här varianten. Den här där, bara för att visa. Det här är ett bjälklag som jag har gjort här. Och om vi tar det så finns det också någonting som heter Modify Sub-Elements här. Klickar jag på den så kan jag höja till exempel en sida här.
Ser du? Så då kan jag få ett vanligt golv och bli lutande. Så vi har den möjligheten också. Anledningen till att jag inte gör det här, vilket egentligen kanske hade varit det bästa, det är att om vi gör det väldigt brant, så ser vi att det här bjälkslaget, det kommer också bli väldigt tunt, så att det blir inte bra på det sättet. Mm. Så därför valde jag den som heter Roof by Extrusion. Okej. Okay. Vi stannar där.